Hej, tjena, hej. Tjena, hallå! Vi är på ett hotell i Stockholm. Och det heter... Clarion Sign. Ja, och sen, eller snart, så ska vi gå någonstans till någon sån här teater. En Ronja teater. Och sen så ska vi bo på det här hotellet som vi har checkat in på. Över natten. Och sen så ska vi ha spa imorgon. För det är liksom en pool på taket. Så man kan bada. Så det blir en liten, några mysdagar. Mm. Vad tänker du om det, Nini? Kul! Nu är vi på väg till O'Learys för att äta lunch. Innan teatern. Vi ska gå här 2 kilometer ungefär. Nu ska vi gå på teater. Är du spänd? Ska det bli kul? Vad ska vi se då? Luna Röva Dotter. Sitter på balkongen. Har vi ätit mat? Ja. Vad åt du då? Ja. Och jag fick en nugget med en kryddbara. Vad är gott. Vad har du i handen då? Godis. Ska jag se? Vi ska ha det. Vi ska ha det. Vi får lägga ner kameran. Ja. Det var jättebra. Var det spännande, Ninja? Mm. Nu är vi här och fyller i oss med en liten snack. Mm. Vi är på takbaren på hotellet. Hur var teatern då? Var det läskigt? Lite läskigt och lite roligt och lite sångligt och filmen var bra. Teatern menar du? Mm. Det var alla saker på samtidigt. Vad tyckte du om gråtvargarna då? De var gråtvargarna. Gråtvargarna. Du trodde att det hette gråtvargarna när du var liten. Du tyckte vildvittrarna var lite läskiga. Eller hur? Det är de som säger kom. Nej, det var de här älvfolket som du menar. De underjordiska sa kom, kom, fåglarna. Tyckte du var lite läskiga. Sen skrattade du ganska mycket åt rumpnissarna. Och så tyckte jag. Vad ska vi göra imorgon då? Jag tycker. Först ska vi äta frukost. Och sen ska vi få spa. Spa, ja. Det blir kul. Disco-hissen fick vi. Juhu! Första gången! Trycker du på 4? Så. Det är nog nyårskissen, tror jag. Men kolla, här är en grav. Juhu! Man kan dansa! Oj! Kolla, disco-kulor! Oj, oj, oj! Som vi har! Men jag vill inte gå ur det här rummet. God morgon. God morgon, Ninja. God morgon. God morgon, Filippa. God morgon, Frida. God morgon. Nu är klockan 8. Vi ska gå till frukost. Klockan 9 har vi tid på spa. Yeah! Yay! Yay! Alltså, vi har en superlång korridor som vi behöver gå varje gång. Det tar typ en kvart. Ja, och sen måste vi gå typ 3 meter, kanske 5 meter till efter korridoren. Man får nog 5 meter till utåt. Jag vill ha en partynisse. Jag tycker vi är jassigt.
Här har vi frukost. En croissant. Kaffe. Nutella. Ja. Nutellski. Är det gott det? Nej, det är jättegott. Det är det bästa med hotellet. Ja, en massa med hotellet. Pannkaka då? Nej. Nej. Jag vill ha boj, men hur? Ja, men lämna tallriken först och så hämtar du boj sen. Okej. Då vill jag ha... Men jag vill ha... Ja. Men då jag tar det nästa gång. Jag går. Minja? Vad har du tagit då? Vad är det för juice? Är det pannkaka, Nutella och en muffin? Och någon juice? Och gurka. Och gurka och tomat. Det är bra. Nej. Gott. Det är körsbärstomat. Så. Då börjar vi äta frukost. Jättefin frukost är det. Mm. Vad äter du, Ninja? Mm. Just det, så bra. Flippa. Jag har ätit upp min croissant. Inget mer än? Nej, jag ska ta för... Och redan mätt. Nej, jag ska ta en ägg och bacon sen. Och sen ska jag ta en till croissant. Ja. Jag äter ägg och bacon och pannkaka. Skinkor och lite lax. Och Frida äter lite mackor och ägg och bacon och lax. Jag ska också avsluta med pannkaka och frukt. Snart ska vi bada. Då är vi på väg till spa. Så vi ska upp till 8:e våningen. Vi bor på våning 4. Vi ska upp till 8:e och spaa lite i ett par timmar. Kränken! Ska vi uppåt? Jajamän, till 8:an. Hoppas att vi får spaa lite. Vilken blir det? Vilken blir det? Det blir rockhissen! Rock! Ja, ah, det är rock! Fort! Jag undrar vilken behandling vi ska ta. Okay. Först då får man ta det lugnt. Ja. Inte bara att svinna. Och sen får man inte svinna, va? Vi går in här och duschar. Hej då, pappa. Hej då. Ses sen. Kram, pappa. Ha en kramis. Mm. Då får du inte filma. Nej. Hej då, vi ses sen. Ja. Här ute i poolen. Utomhus, utomhus är det. Här sitter vi, ja det är igloos här. Åh gud vad kallt. Badet. Det är väl badet. Det är simmat till det bra. Jag har tagit kanten, Nina. Oj, vad duktig du är, Nina. Kanten. Bra! Hur är det varmt? Ja. Vad bra. Kampan. Tjena. Hur är läget? Bra. Är det varmt och skönt? Ja. Trevligt. Det var jättemysigt här. Mm. Här inne var det varmt och mysigt, ja. Det är värmelampan. Där uppe är värmelampan. Är det badet? Mm. Hur var det badet då? Ska bada mer sen. Mm. Ja, vi ska bada mer sen. Fast nu sitter vi här. Ska värma upp kroppen lite mer.
Eller svalka ner kroppen, för det var ju väldigt varmt i badet. Ja, fast lampan är inte lika varm. Nej. Vi ska bara sitta här och ta det lite. Sen ska vi hoppa i badet igen. Exakt, men det var jättevarmt vattnet och det var ganska varmt här, så vi blir inte så mycket svalka. Nej. Så vi får väl kanske gå ut och svalka lite sen. Jätteröda ansiktet. Mm. Går det bra? Ja. Ska du behöva hoppa bomben? Ska du simma till kanten då? Klara. Och nu ska vi gå in till hotellrummet. Ja. Duscha lite. Mm. Sen ska vi åka hem mot Nortelje igen, va? Mm. Kanske köpa en glass på vägen. Ja. Ja. Just det, vi ska gå till bilen nu, för nu ska vi checka ut först och sen gå till bilen. Går det bra med väskan? Ja. Är den tung? Så där kan du också göra. Hallå, kolla på mig! Jag är lite ruttenbaja! Ruttenbaja? Nej. Vad vill vi ha, Ninja? Party. Party? Det vill ha, vi vill ha vin. Vi får jazzhissen. Jazzhissen, det är den sämsta. Nej, vi får... Ja! Hej! Ja! Vilken fin! Jag visste partyhissen! Det är faktiskt här! Partyhissen! Träd! Va? Har du lagt skarban i den eller? Glöm inte! Glöm inte skarpan där sen. Trodde du att det var ett spöke? Det är knasig. Nu har vi kommit hem efter en helg med teater, Ronja. Mm. Och en övernattning på hotell. Hotellfrukost. Hotellfrukost och spa. Med pool på taket på hotellet. Har du haft en bra helg? Ja. Mm. Jättebra. Högsta betyg? 100. 100. Hur många poäng ger du, Ninja? 11 000 miljoner miljoner. Oj, det var många, många poäng. Det var en bra helg till en. Mm. Tack för att ni har tittat. Mm. Kommentera här nedan om ni har varit på spa någon gång. Och badat. Och eller prenumerera och like den här videon gärna. Exakt. Eller om ni har badat på, i en pool på ett tak. Vi ses. Hej då. Hej då.